What does the fox say? Jo, det större hand finns där borta. Det här är det mindre. Någonting är gott där borta. Någonting är gott där borta.
Yes. Ja, men inte rädd för människor i alla fall. Oj, han tar bort Alexanders kläder. Hej! Jo! Get back here. Hur är lampan? Tog han Alexanders byxor? Mina solglasögon låg kvar.